It has very sophisticated navigation equipment, hasn't it? Yes, we have the electronic charts and the GPS on board. Satellite, yes. It's a satellite who keeps the position plus minus 3-5 meters. It's because we have the correction from shore already. And with this satellite system and electronic charts, it's not so difficult to operate with the ship in Archipelago. But always it's necessary to learn and to know the area. Mare Balticum, byggd 1979 i Tyskland och tidigare i trafik på Östersjön, bland annat som Diana 2, sattes i trafik mellan Stockholm och Tallinn i Estland den 11 november 1994. Fram till och med maj 1995 har Estland investerat närmare 50 miljoner kronor i ombyggnader, varav hälften, 25 miljoner, har satsats på säkerhetshöjande utrustning och åtgärder utöver det som krävs av myndigheterna. De övriga 25 miljonerna har satsats på att öka passagerarnas komfort. Jaha, grattis till ett fint fartyg. Ja, tack för det. Det känns skönt att ha henne äntligen färdig, för att vi har ju hållit på nu i 6 månader och renovera henne. Vad tycker passagerarna? Ja, de uppskattar det faktiskt. Och som sagt, hon har ju genomgått en rejäl ansiktslyftning. Vad kan ni erbjuda passagerarna? Ja, moderna restauranger med en fin à la carte och en mycket uppskattad meny vi har, och vi har ju fått mycket tack för vår mat. Smörgåsbord? Ja, det är i toppklass även det. Sen har vi ju baren, puben som är helt nybyggd, och där har vi då underhållningen en trubadur, och i baren har vi då en dansorkester. Sen får vi inte heller glömma vår taxfree-avdelning på 380 kvadrat. Vi har ju förstorat henne 1/3 sen tidigare, för att vi fick även ta 8 stycken personalhytter för att ge rum och plats åt hela anläggningen där nere. Hytterna, finns det olika hytter? Ja, vi har ju 4 olika kategorier då. Vi har ju byggt till lyxhytter, och vi har A-hytt, B-hytt och C-hytt. Barnen, har de plats ombord någonstans? Ja, vi har ju en avdelning för barn med lekrum och med kötrum då. Det är vad man kräver i dagens läge. Nu sitter vi i konferensanläggningen. Kan du berätta någonting om den? Den är ju helt nybyggd. Här var ju tidigare en sittsalong på den här avdelningen, men den flyttar vi ner till däck 4 på bildäck, vilket vi har också byggt om. Och vi tar ungefär 90 konferensgäster hit upp, och det går även att kombinera rum, och all modern konferensutrustning då finns tillgängligt efter kundens önskemål. Så ni tar hit vad kunden behöver? Exakt, om vi vet om det tidigare, i förväg alltså. Och det här är flexibla utrymmen? Ja, det är det. Tempot stiger här i köket nu? Ja, lite grann. Det är väl ganska lugnt kväll egentligen. Så. Vad rekommenderar du till middag? Ja, den ankan och den är inte så tokig. Vill man ha fisk så marulk, rödvinssås. Kan du nämna några bra exempel från matsedeln? Ja, vi byter ju då med årstiderna, så att vi kör en på sommaren, en på hösten. Och riktar in då på vilt på hösten, skaldjur. Och sommaren blir ju mer lätt mat då. Okej, då ska jag be att få blinir med rysk kaviar. Tack.
Och när Mare Balticum lämnar den svenska skärgården så lämnar också den svenska lotsen fartyget. Men kvällssolen, den finns kvar. Och in i fartyget har underhållningen redan börjat. Att Tallinn är en hamnstad går inte att ta fel på när Mare Balticum glider in i den stora hamnbassängen. Men inte vilken hamnstad som helst. Tallinn är en av de bäst bevarade Hansastäderna och som tidsdokument är den unik. Överallt finns symboler som påminner om en mycket gammal sjöfararnation. Att väst har kommit ikapp avspelar sig i skyltfönstren. Men den gamla tiden dröjer sig kvar i gränderna där gummorna säljer hemstickade tröjor. Och att Estland är en gammal sjöfartsnation påvinns vi åter om på Sjöfartsmuseet som ligger vid befästningarna till den gamla stan. En viktig del av trafiken är fraktverksamheten. Mare Balticum tar 210 personbilar och 48 långtradare på sitt bildäck. Alla surras noggrant med starka surrningar även om vädret är lugnt. Eftersom fartyget av säkerhetsskäl inte har någon öppning i fören lastas alla fordon från akten och får köras runt i fartyget och så småningom ut i akten igen när det är dags att köra i land nästa dag. Tummake väst yle pea, nii et se ripub yle õlgade. 3 västen över huvudet så att den vilar på axlarna. Put the jacket on over your head so that it rests on your shoulders. Säkerhetsgenomgången efter avgång är obligatorisk. Totalt har Estland satsat närmare 25 miljoner kronor på säkerheten ombord sedan Mare Balticum köptes i slutet av 1994. Bland annat har ett nytt evakueringssystem installerats. De här bilderna är hämtade från estnisk tv när man övade. Med rutschkanor kan man snabbt tömma fartyget på passagerare och få dem torrskodda ombord på livräddningsflottorna. Men det kan också användas för att med förbättrad säkerhet ta ombord nödställda från andra båtar. Tidigare ett svårt problem för stora fartyg. Överallt så finns tydliga instruktioner om hur man snabbt tar sig till närmaste livräddningsstation. Och Mare Balticum är också det enda passagerarfartyg som trafikerar Östersjön som alltid har läkare med ombord. Fartygets för är helt integrerad med det övriga skrovet med kraftiga förstärkningar. Mare Balticum saknar helt bogvisir. Och på insidan sitter nu också ett extra vattentätt skott bakom det förliga skottet. Och från bryggan kan man med hjälp av tv-skärmar övervaka det hela.